Julen närmar sig med stormsteg och som ni säkert känner till så är det ju André Pops som blir årets julvärd här i SVT. Men det var många SVT-profiler som ville ha det här jobbet. Och jag har faktiskt lyckats få tag på en av provfilmningarna. Vill ni se det här? Ja, okej. Okay. Varsågoda. Ja, god jul då till ja, alla kollegorna. Ja, och tjejerna också för den delen. Ja, julen det är ju en högtid som kantas utav våldsbrott, mord i hemmet. Ja, nu brukar jag generellt inte skriva rim på mina paket. Varför att, ja, det är ganska få ord som rimmar på statens kriminaltekniska laboratorium. Ja, och även på gärningsmannaprofil. Polisbil. Han har tagit sin sista asyl. Kan vi få en gärningsmannaprofil? Ja, den skulle kunna. Skrev du upp den? Det jobbigaste, det är ju det här med julstressen, det tror jag alla kan relatera till. Jag går ju till exempel fullständigt upp i varv, som ni ser. Ja, till er alla ifrån mig. En riktigt god ja, middag är det väl. Dags för nu. Nu har jag ju glömt att tända upp här. Ska vi se, vi får fixa det på en gång här så vi får lite stämning. Åh. Ja, nu är det här en sån här Lars Tingström-variant på julsmällare va? Så att från tändtillfället här så har undertecknat en 3-3,5 minut på mig att ta mig till skyddsavstånd då. Så ja, det är kört.